Och El Clasico närmar ju sig med stormsteg, och det är inte vilket El Clasico som helst, utan ett Barcelona som återigen har Xavi i stor form, en Messi som verkar hitta glädjen igen och öser in mål, en Neymar som ser ut som en helt annan spelare än vad vi såg i fjol, och kanske inte minst Luis Suarez som kanske äntligen får debutera i ligan för Barcelona. Detta mot ett stjärnspäckat Real Madrid, inte minst offensivt. Man har ju Ronaldo som öser in mål. 15 har det blivit alla redan i ligan. Ja, vad pratas om i tidningarna idag då? Förutom Barcelonas nya filt som man kan köpa för 6,95. Så är det väl framförallt att det fortfarande verkar vara Lionel Messi som bestämmer om han ska bytas ut eller inte. Men framförallt det som slår mig är avsaknaden av rapporteringen för Champions League-matcherna i helgen. Och det är ändå mot två storlag som Liverpool och Ajax. Utan det är full fokus på El Clasico på lördag.